Hej hej och välkomna till en ny Farming-video! Med mig Albin! Och nu ser det ut som ni brukar, och varför då Albin? För att idag är det jag som spelar in! Woho! Tum upp för det, eller något sånt där. Vi tänkte att vi kunde spela in från en annan vinkel idag. Ja. Och det är bättre kvalitet för han har bättre dator med. Jag tänker inte kommentera någonting eller säga någonting där. Nej, för du kommer bara säga, för det är för att du är dålig, eller? Typ. Nej, nu var jag inte snäll. Sen så är det ju lite så här att jag får inte köpa en ny dator heller. Men då samlar man pengar och säger man att nu har jag så pass mycket pengar så nu vill jag faktiskt köpa en ny dator. Jo, men jag fick inte köpa den för mina egna pengar. Varför inte? Vet du fan. Handlar nummer skit. Ni kanske tycker det är tråkigt att kolla när jag spelar in nu för att jag kör bara hö och samlar upp. Ja, men det är ändå tråkigare för mig, titta på mig, för jag bara strängnar ju. Ja, det är nog ändå tråkigt. Fett elak. Fucking trovärdig! Ja. Nej, varför svär du så Albin? Varför svär du så jävla mycket för? Nej, det är inte fan. Men ska vi säga den lilla idén jag har kommit på, Niklas? Att vi kanske... Ja. Yeah. Jag har nämligen tänkt att man kan... Gud, inte för mycket nu att du har tänkt. Att jag har tänkt att om ni vill att jag ska spela in lite sånt här, typ Call of Duty Black Ops och Fallout 4 och något annat spel, så kan ni kommentera vad ni tycker. Och sen så kanske det inte är så många som kommer kommentera, eftersom att de flesta har ju tjänat in, eller de flesta som tittar på det kommer vilja titta på farming och inte kod. Skjuta döda spel. Wow, lag. Och skriv gärna om ni inte vill också. Så, ja, gör det. Så att det inte bara är sådana som vill, alltså, så skriver att de vill, men... Men det kommer komma att... Jag tror jag kommer lägga upp ett avsnitt och se hur mycket visningar vi får på det. Mm. Eller vad tycker du, Niklas? Ja, men det gör du som du vill. Okay. För att nu, i och med att Albin är med på den här YouTube-kanalen nu, så... Ja, han är med på Facebook-sidan, han är med på YouTube-kanalen. Och... Han har rätt att stämma lite med. Men skämtar du? Nej, det gör jag faktiskt inte. Varför skulle jag skämta om det? Nej, jag har glömt att sätta ner pickup. Det som samlar upp det, jag har glömt att sätta ner. Åh nej, pinsamt. Spela in en halvtimme och bara glömma att sänka ner pickuppen. Fan. Fuck. Bara, oh fuck. Vi gasar på lite på vägen bort. Åh, nice, du lägger det sträng där. Åh, jag stränglägger lite överallt här där jag ser att det ligger utsprätt. Har vi plog, Niklas? Har vi en plog? Ja. Nej, och vi har ingen såmaskin heller. Varför köpte du inte det, Albi? Det var dumt. Nej, det vet du fasen. Köp en plog, harv och såmaskin. Mm. Vi skulle köra riktigt här, vi tänkt. Yeah. Fast vi kan ju köra och tröska lite åkrar så vi får upp lite pengar också. För det kan vi behöva faktiskt. Vet du vad? Nej, det vet jag faktiskt inte. Vi kan sälja åker 19. Men vi tar upp palmen där först. Ja visst, jag kör strängläggare för det är rätt breda strängen. Ja, gör det. Så fortsätter jag ta här. Alltså det är typ så här vi snackar när vi inte spelar in också. Japp. Alltså vi snackar bra mycket annat skit med. Ja. Sånt som man inte borde snacka om när man... Spelar in. Ja. Så som man inte ska snacka överhuvudtaget. Nej! Det ska man inte. Såna oviktiga saker. Sådana där... Barnförbjudet, eller? Ja, barnförbjudet. Nu fick jag en helt annan tanke. På barnförbjudet. Ja, vad tänker du på då? Nej, det tänker jag inte säga. En annan slags film, eller? Nej. Ja, inte såna grova tankar. Inte såna grova tankar som Louise tänker. Och vem är Louise? Din flickvän alltså, jag är med. Vad sa du? Ja, just det. Nej, det är däremot din syster. Ja, det är min syster. Ja. Nej, men fan. Hur många dagar i sträck har ni snackat nu på Snapchat?
imorgon blir det 37. Mm. Niklas bara, olala. Olala. Nu kommer bebisen. Niklas blank. Alltså bara för att man snäpar med varandra så måste man inte ha barn och grejer. Nej. Men det skulle inte vara det är inte samma sak som ett giftermål. Vänta lite här nu, du kommer komma från Viktor då. Nej, Niklas. Jag tackar dig, jag tackar dig. Du tog ingen screenshot. På vad då? Bilder jag skickar. När då? När du, efter det där, före det där du har skrivit när tjejer bråkar. Mm. Ja, tack för att du tog en screenshot, men gissa vem som gjorde det. Louise. Viktor. Jag skickar inte såna till Louise. Viktor, tog den jävlen. Tog det. Jag kommer inte ihåg vad du skrev ens. Nej, jag skrev söt och så har jag tagit den här... Vad heter det? Ja, ansiktet blir konstigt så. Ja, den ja. Ja. Han ska lägga ut det på din födelsedag något. Ja, det tror jag inte, jag vet det. Han har ju två bilder att välja mellan nu. Mm. Jag tabbar mellan allt. Ja, inget så mycket att prata om var det. Vad var det jag tänkte säga nu? Nej, jag har inte börjat på att göra det här Skype-kontot än. Det ska jag göra. Nej, just det. Nej. Så vi kan ha den här träffen någon gång. Träff, va? Ja, alltså träff eller träff. Vi ska bjuda in alla här så som vill. Och ha. Ska jag få snacka Skype med oss och spela Farming? Ja. Och även om jag inte har Farming så får man vara med på Skype. Ja. Vi kanske även lirar lite Minecraft. Ja, det är om det är många som vill det så... Ja, om de har. Men jag tänkte på det, Niklas. Ja. Det kanske man också kan slänga upp någon dag. Vadå? Minecraft. Ja. Skadat. Men tack. Tackar djur för krom och lack. Nu ska jag hjälpa dig med den här strängen så du slipper köra ner i ett meter djupt stup här när du ska ta den här strängen. Ja, nej, inte den. Den är inte mysigt då. Och för er som undrar varför jag sitter i traktorn, jag tycker det är mycket skönare att sitta i traktorn när jag är upptagen. Han ser bättre. Men du, har alla kört sån upptagare i verkligheten med, va? Nej. Nej. Det var fullt. Kunde ha sagt ja åtminstone, det kan låta lite bra. Nej. Men som sagt, jag kör på grisgården, Niklas. Ja. Vi har inga upptagarvagnar hemma nu. Vi kör höbollar. Nej, men jag har press. Ja, vi kör ingen upptagarvagn för din man. Vi kör bollarvagn. Kör på alla mannen. Så. Har vi någon gris som är färdig för slakt, Niklas? Jag kan kolla. Jag glömde lägga till animal hud. Ja, det kvittar. Ja, men varför kopplar jag av den? Nej, inte än. Men när vi har kört in den så kan vi spola tiden lite. Men vi var ju tvungna att ge någon gräs, ja. För att vi ska kunna... Ja, men det ökar bara produktiviteten ändå. Nej, det ger också så de blir färdigare snabbare. Ja, produktiviteten. Ja, med 100 så brukar det börja åt det hållet. Jag sätter den tiden på 30. Ja, så är det. Ja, du Niklas. Ja. Du är inte ledig imorgon. Nej. Ja, just det. Men det är du. Ja. Beroende på när det här klippet kommer upp. Jag tror jag kommer ladda upp det idag faktiskt. Mm. Men... Tills du inser hur lång tid det kommer ta att ladda upp det. Ja, men det har låtit vara data stå igång. Ja. Jag vet en som... Han lät sin dator stå igång under natten och tuggade. Jakob. Va? Jakob eller? Nej, Babtox heter den. Men jag tänkte däremot på det.
Eller Albert heter han i verkligheten, men... YouTuben är Bertox. Så pratar du om mig, mannen? Albert. Ja, Albert. Albert Einstein. Såg du Albin som hade kört ihjäl sig på krossen? Albin som hade kört ihjäl sig på krossen? Ja. Va? Han hade kört ner i plogfåran och så hade han fått styret i magen. Och så hade han hjärtat stannat eller vad det var. Ah, satan. Så ge fan i plogfåran när du kör kross. Jag är inte ens där ute och leker. Jag har inte... Niklas, jag fick förresten startat den igår. Alltså? Ja. Så nu går han som fan? Nej. Nej. Vi har inte satt ut luftfiltret eller skärmar eller någonting. Vi har haft ut den och kört lite, men då har vi suttit på ramen. Ja. Det är inte gött för röven. Ska lövat. Jag kan svetsa en ny ram till dig. Nej, den håller bra som fan. Du får med den hit någon gång. Sen när vi plöjer eller något, kan jag köpa bakhjulet bredvid. Så. Nej, jag funderar nu till sommaren. Jag ska bara få igång det sommaren. Ska jag lära mig hur jag drar på bakhjulet med den. Men nu är det ju snö ute, så nu kan du ju... Nu har det varit fett kul att köra med. Jag ska nog ta och vända imorgon och försöka montera dit luftfilter och hela konkurrent. Ska jag nog försöka med? Mm, det blir nog bra. Vad är det för kross du har då, för de som är intresserade? Ja, en KTM 65 2010. Kommer kanske komma ut i sommaren till sal. För att man ska köpa en 85 istället. Mm. Men då skriver jag det på en video. Du, om jag får och får pengar och så, så ska jag köpa en GoPro. GoPro? Ja. Ja, jag kommer, så jag har redan monterat på allting med krossen. Eller... Jo, men så jag kan köra när vi ska plöja eller ringbälta eller något sånt. Ja. Sätter den på traktorn? Ja. Jag kan inte köra snabbare än 4 km, Niklas. Det är för tjocka strängar. Jag har redan 18% i den här. 21. Nej, för mig står det 19. För mig har du 22. Ja, men när jag kör på multiply så är det nog konstigt. För jag får inte 100% på vagnen. Jag får alltid säga typ 3. Men det visar alltid högre. 2% högre. Mm. Alltså, satan. Vadå? Jag kommer inte kunna köra snabbt på dem och stränga, för han, den här tröskan har haft asbra. Är det, om du tittar mellan strängarna, så inte någon som små. Jag vet fan. Jag tror tittarna får bli besviken på mig. Jag kan inte hjälpa att jag inte kan köra mer än 3 km någonstans. Jo, nej, kan inte hjälpa det. Kanske 4 om jag har tur att jag får köra. Kanske 5. Nej, det gick inte. 5 fick man inte köra. Jag ställer in strängläggen här i det tröskan. Står för början. Jag får köra 3 km i timmen. Det går nästan upp till 100% till denna direkt med när jag kör 3 km. Asså. Va? Tittarna blir nog inte så, tycker inte det är nog så kul att titta på detta. Nej. Men det kan inte du göra någonting åt. Nej. Du? Bara lev så glad ut. Ja. Vad var det jag tänkte fråga? Kan jag ta ut lite pengar och köpa en kreatur och köra? Ja. Vi har ju lämnat in alla 200 000 till banken. Ja. Aj, sån satan, jag har fått något problem med min jävla tå, så det är ju svin. Det är som att skulle säga, jag har fått problem med min jävla, vad heter det, jävla mage, eller vad det är, sån där. Kno. Jag ska se om jag har någonting annat att köra. Du, vad händer när bladen tar slut? Bladen? Ja, på denna kärran. Köp vi alla nya. Ja, var fan hittar man det?
Mish, 4190 kostar de. Per pall. Misk. Ja, här är det Mangels Blaze. Ja, det står Blaze där nere. Alltid undrar vad den här jävla lådan är för något. Mm. Nu ska jag se om man kan köra lite fortare din sträng. Men jag köper den och så receptar den. Oj. 3 kilometer var fan för snabbt för att köra i din sträng när du har tryckt ihop det så jävla med. Oj. Hastighetsrekord. Yes, vi har den. Vi har den teleskoplastaren med. Fan vad gött, den är sketsmig. Du? Velar in, Louise. Mm. Åh nej. Vadå? Sorry, tyckte någon ljud försvann. Men mina hörlurar fuckade ur. Så nu hör ni bara Niklas antagligen. Nej, jag hör det. Ja, men jag mitt ljud på farming försvann i mina hörlurar. Aha. Jag vet inte om det fortfarande hörs i inspelningsprogrammet, men förhoppningsvis gör det. Du kan tappa ur och kolla på mikrofon där. Ja, jag gör det. Gamesound är det då? Eller den som är jämte mikrofonen? Ja, men den som är mikrofonen är ju din röst. Ja. Och den andra är ju farmingljudet och mig. Så om jag pratar nu så hör du ju det. Ser ja. Du på den stickan ja, där? Ja, det funkar. Varför kör jag hit bort när jag ska köra till gården? Ser jag att jag står still här på skärmen? Ja. Också. Så ja. Videon börjar gå lite mot sitt slut. Jag har fått en grej. 10 minuter. 10 minuter ungefär. Är det kvar på videon? Jaha. Mindre än det. Men om du har tid och lust, Niklas, så spelar vi in det till så vi har ett färdigt till nästa gång. Ja, vi ska börja försöka lägga upp måndagar. Men vi var dåliga ett par veckor där. Ja, nu när jag har inspelningsprogram så kommer jag handla där upp. Lite fler videor för jag... Du kommer lägga in singleplayer med, va? Ja, jag har liksom... En bra tid nu, för jag har studiedag imorgon. Ja, det är torsdag idag när vi spelar in det. Fredag har jag studiedag. Sen har jag hela veckan där. Lov. Tills på måndag. Ja. Och så. Wow, där kom skopa lite långt ner. Så jag kommer... Nu backar jag här. Ja. Om du bara kör förbi. Jag kommer förmodligen vara rätt aktiv på YouTube och lägga upp. Om inte Niklas blir sur för att jag lägger upp flera dagar i sträck. Ja, men det är inte min tid som slösas bort, höll jag på att säga. Men... Nej, jag tycker det är nästan bättre att lägga upp ofta än sent. Mm. Jag tycker bara det är kul att hålla på med sånt. What the fuck? Joe is not accept here. Tippar du på rätt ställe då? Ja, jag tippade halmhöger det, fast jag har alltid kört för oss. Jag tror den är full, Niklas. Är den full? Jag tror silon är full. Se. Mm-hmm. Det kommer ingenting heller. Nej, jag tror inte det är någonting där. Fan! Om den är full så står det där there is no free space eller något sånt där. Det står ju snart accept here. Nej, så ska det inte stå när den är full. Då tippar du förmodligen på... Nej, just det jag inte gör. Men prova att flytta lite på dig. Jag har gått från ena hörn till andra. Jag får köra in i mitten då. Eller nu gör jag faktiskt lite där. Ett hörn till det andra har jag inte riktigt gjort. Du har plats 10 grisar i den här stora kärran. Okay. Eller om det är 100. Okej. För 2 stycken blir 2%. En gris är 1%. Ja. Procent är ju 100-del, så det är... Vad ska man göra av det här? Va? Vad ska jag göra av det här? Testa och tippa deras grisar om de behöver mer. Ja, det är inte mycket.
Vänta, jag ska köpa lite fler grisar. Vattnet har inte börjat sjunka än, så... Jag känner att det är ja, nu ska vi se. De verkar ha rätt bra om. Nej, jag hör inte riktigt, för jag håller på att köpa grisar. Märker det. Laggar det, eller? Nej. Men du hör det här? Ja. Nu har vi 100 grisar. Ja, från... ja, jag har... Oh, jävlar! Jag spolar till dag, bara. Så. Märkte det. Stäng av 120 om du inte vill att det ska bli natt, så jävla enkelt. Nej, men jag vill ju fortfarande att grisarna ska produceras. Ja. Fortare. Ja. Ja, Niklas, vad kan man göra av detta? Antingen säljer jag skiten. Får jag testa att köra tippa det? Ja, det kan du. Så kan du backa in den här kärran. Ja, vad är det? Kärran ska backas in när den är nästan helt inbackad. Ja. Ser man grisen här i? Ja, det gör man ju. Bara en. Åt han. Fem, sju. Sju grisar har vi i den nu. Fattar inte vad problemet är. Jag tippar hur enkelt som helst. What the fuck? Jag kunde tippa hur enkelt som helst. Tre stycken stora jävla grisar. Sen är det en aslite gris. Fast den har inte blivit klar. Ja, denna kärran har jag gjort om lite. Så det ska vara så. Vad är det nu du har gjort om med den? Jag har ändrat så att man fick plats med ungefär dubbelt så mycket kuer och tre gånger så mycket grisar. Okej. Nej, jag kör och säljer det här. Vet du vad? Vadå? Jag kan göra såhär så länge. Nej, nej! Kör inte och säljer, vi fyller hela kärran. Nej, men jag kör och säljer och ser hur mycket pengar vi får. Jag har 2000. Varför är det? Vad säljer man grisar någonstans då? Skan. Just det. Hade jag haft 75-30 kunde jag visa dig. Jag kan bara... Alltså den här kärran är lite osmidig, men... Vänta lite tills du kommer fram så... Får jag väl se. Oh jävlar, det står träd mitt i vägen. Jag ska göra det lite roligare för tittarna. Vi måste flytta på ett träd här sen. Det står mitt i vägen. Ja, jag ska bara göra det lite roligt för tittarna här. Så. Ja, jag märkte att grisen hade skit där inne. Ah! Tippar du på koplattan då, eller? Ja. Jag måste bara se om jag får ta upp det först. Japp. Det tycker jag är bra med piffers. Man får... möga själv. Mm. Jag tror inte tittarna något. Tabba till Deutschen. Ja, jag ska så ska jag visa dig vad man tummer. Ja, jag ska bara ta en liten skopa till. Jag tror inte tittarna tyckte det var jätteroligt när att jag körde med det. Ja, men det kan vi göra sen. Hoppa ur. Man kör och backa till här, eller? Jag behöver väl inte backa till. Försvinner grisarna? Ja, de blir bara mindre och mindre. Fick 1300 för varje gris. Ja, jag fick 7000. Det är bra med betalt för gris. Ja. Det är dumma med den här kärran, man kan inte svänga så skarpt för den är jävligt lång. Ja. Jag tror nog tittarna tycker detta är lite roligare. Ja, i alla fall en förra avsnittet där den här bilden frös. Ja, det var lite synd. Men du kollade inte på avsnittet innan du la ut det, eller? Jo. Men jag tänkte att... Ja, fan. Det är någon som vill titta på det. Bara höra våra röster. Som ett avsnitt så var helt svart bild. Det hade jag... Vet fan hur många visningar jag hade på det. Jag hade nog 30-40 stycken. Och det var olistat. Det är så nice. Man kunde bara titta på det via länk. Och det la jag ett avsnittet efteråt.
Men ja, jag kollar igenom detta så det inte har frösit eller så är bilden inte bara i svart. För det hade jag, jag lyckades få det till Skype på något konstigt vis. Jag hade igång farming, jag hade satt i farming och så hade det kommit dit till Skype. Och där hade jag ändå börjat upp på en ny värld och så här och börjat förbereda inför att köra singleplayer på den världen. Vad fan. Men jag kommer använda dem, ja, när jag kör det så kommer jag ju köra avsnitten där senare när jag kör singleplayer. För jag hade bara köpt lite traktorer och kört ett varv runt åker. Mm. Älskar den här vägen, den är skithoppig. Vi har fått i 2%, typ 5000. Var ställde du upptagarvagnen? Där borta, vi är där. Den var tumme? Ja, så är det. Men och då ska jag köra lite det grejer. Är en minut kvar så jag tror vi kan avsluta. Jajamän. Ja, men tack för att ni tittat så, hit, ja. Så här långt. Glöm inte att kommentera vad ni tycker om jag ska spela något annat om spel. Om Albin ska fortsätta spela in. Ja, och det kommer han nu fortsätta göra tills jag har fått bättre dator i alla fall, så jag kan spela in flytande bild. Om jag ska spela in kod och sånt här, vad ni tycker. Om ni tycker det är kul och bra när jag spelar in. Prenumerera jättegärna, ja, då blir jag glöm glad. Glöm inte det. Och fast, gilla. Fast ni kanske inte vill att jag ska bli glad. Jo, det tror jag de vill. Annars jävlar. Annars jävlar ungar. Ja, glöm inte att prenumerera, gilla och ha en fortsatt bra dag. Hej då. Happy.